December, solstånd, meditation. Koppla av din kropp, känslor och sinne genom att fokusera på ditt andetag eller på något annat sätt som fungerar för dig. Ange din Absicht, att använda detta Meditation som ett Werkzeug für att få Fred, Rättvisa, Frihet und Överflöd till Planeten Juden och hennes Invånare. Visualiserar en pelare av ljus som strömmar ut från galaktiska centrala solen, sen går genom alla ljusväsen inom vårt solsystem, genom solen och månen och sedan genom din själ, stjärna, chakra och genom din kropp till Juden mittpunkt. Nu visualiserar du en annan pelare av ljus stiger upp från Juden mittpunkt. Upp genom din kropp och uppåt i himlen mot alla ljusets väsen i vårt solsystem och vår galax. Du står nu i två ljuspelare. Ljuset flyter samtidigt uppåt och nedåt. Håll dessa ljuspelare aktiva i några minuter. Visualisera en Wirbel auf brillant-weit Ljus
nedgående från jag är närvaron i själskärnan chakra av varje ljusarbetare på jorden. Visualisera aktiveringen av högre jaget i de 144 000 när de vaknar till deras uppdrag. Visualisera en virvel av briljant vit ljus nedgående från jag är närvaron i chakran av själskärnan från varje människa på jorden och i deras energifält och personligheterna väcka dem till verkligheten av ljus, vilket ger dem till sist makten för att befria sig från mörkret. Se den här kollektiva ljusstrålen spridas ut i jordens ljusrytnet och ansluta sig till hjärtat av Gaia. Se alla levande varelser på jorden ansluta sig till sina själsfamiljer och andliga guider som denna kollektiva ljusstråle sprids ut längs jordens energinät.
se detta ljus fortsätta att spridas ut över hela jorden och hela solsystemet. Ansluta sig till Agartans själskärna chakranerna. Till Ashtakomand. Till Plejadiansna. Sirians. Andromedansna. Arcturiansna. Lyranerna. Galaktik Konfederationen. Och alla varelser av ljus som är vägledande och stödjande mänskligheten medan jordens uppstigning. Se gudinnan energin spirala ner genom alla dessa lager av expanderande ljus. Föra fred, harmoni och befrielse till planeten Juden.